Hej allihopa, en här video är en halvvideo som vanligt och visar vad jag köpte idag. Idag var jag i centrum med mina föräldrar för att jag var sjuk. Jag var hemma från skolan och gud vad mitt hår är kaos. Jag kanske kommer bli lite senare men idag så var jag i alla fall fredag. Och jag var sjuk så jag var hemma. Så åkte jag till centrum så det visar vad jag köpt. Det är inte så mitt ansikte för att jag är helt ofixat och då vill jag helst inte visa mig inför några hundra pers. Så yes, vi kan köra igång. Först på Kicks. Så, varför visar man påsen? Ja. Så hade jag presentkort. Men det var bara 84 spänn kvar. Typ 80 någonting. Så jag visste inte vad jag skulle köpa. För fanns det ingenting. Men jag köpte två paket sån här. Det ligger en här. Så jag tänkte visa en också. En lite blåaktig. Typ såhär lavendelfärg. Och den heter faktiskt såhär lavendel. Nej, Mysterious Lavender. Och ja, det är inte typ en blå. Och så finns det här. Köpte jag även en rödaktig. Som heter Red Passion. Och gud, ursäkta min röst i alla fall. Det är som en sån här hår, det står hair shadow. Och det är som en sån här hårfärg, eller hår så här skugga typ. Som man kanske vet inte vad man ska göra. Kanske så. Eller som så här hårkalk typ. Jag vet inte fan, jag ska ta prova det en gång. Man ser typ inte. Ja, men med sig. Kostade 45 kronor styck. Så det kanske var lite onödig grej. Jag hade aldrig köpt ifall jag inte hade presentkort. Men jag hittade inte annat. Sen köpte jag tuggummi också på ICA för typ 12 spänn eller något. Behöver man alltid i skolan. Grymt med en sån här kräm i så de är jättegoda. Sen köpte jag på The Body Shop. Åh, oh, jag kan höra det runt ut här lite grann. På, jag hade såhär presentkort på typ 400 någonting. För jag bytte en grej, eller med tillbaka sen. Och köpte jag 3 stycken såna här parfymer. Fast olika smaker då. Och då var det 60 spänn kvar. 60 kronor kvar. Och så köpte jag den här. Oliv både bort och sjukt överpriced också. Kostade typ 60 kronor. Och det, alltså jag hade aldrig köpt den här ifall jag inte haft presentkort. Ganska snål av mig. Men det är så här, jag höll på och lekte lite med den. Ganska bra faktiskt. Såhär, skönt att ha i väskan liksom. Så 60 kronor. Sen på H&M. Så där var jag inne två gånger. En gång typ för 2 dagar sedan. Eller något med Hanna. Och sen idag. Med Hanna köpte jag först den här. Necessären bara. Kostar 20 kronor på ringan typ. Och ifall den bara kostar den 70. Och sen köpte jag även med Hanna ett 3-pack med trosor. Såhär spetsring. Och de köpte en här som typ såhär gråa. Eller bruna. Eller svarta. Eller ja, de. Sen är jag på neonrosa på vita. Men jag, alltså, jag hade på någon rosa igår som ligger i tvätten. Och vita på mig nu. Så att det liksom... Tänkte inte hålla på att blotta mig för er inte. Sorry. Sorry om du är besvikna mina. Sen idag så köpte jag ett torrschampo. Från Proffs. Och det kostade bara 30 kronor för att köpa det. För jag hade också presentkort. Det var typ 100. Alltså. Aj fan. Jag stippar så. Jag har aldrig annars sån här. Men jag tänkte prova det. Och det fanns, alltså det fanns ju blont såhär förut, men nu finns det brunt. Kostar 30 kronor, skitbra. Sen på AOB så köpte jag bara nagellim. För de har ett där från Royal Cosmetic någonting. Så de, och de gillar faktiskt asmycket. Jag har haft typ 10 paket sådär. Så köpte jag 2 paket till. Så det är grymt, jag har massa lösnaglar, men inget... nagellim. Och jag har ingen lösögonslim heller så kommenterar jag gärna ifall ni vet vad bra. Inte någon kommer kommentera men kommentera gärna. Och så 12 kronor styck så det var ju asbilligt. Sen köpte jag även pads. De gillar jag också ganska mycket. Det är såhär 2 paket i. Kostar 15 kronor. Så kostar det typ 7 spänn. För 70 styck. Alltså det är här 140 stycken. Så det var ju ganska bra deal. Sen på Kubus så köpte jag 2 jeans. Som jag inte vill ha bevisat för mycket, men ett par svarta. Ja, här också. Ja, och sen ett par vinröda. Och jag vill inte visa dem för mycket mer. Och de här, de kostade 199 kronor egentligen. Och nu kostar de... Det är fett kept, alltså de... De kostade typ 200 spänn i vanliga fall. För sig själv va. Och nu stod det att det var 2 för 199. Så man så fick ett paket gratis. Ett par gratis. Men nu. Det kostade bara 149. För 2 par. Så kostade 150 spänn för 2 par igen. Så var det skitbilligt. Alla kan gå till Kubus och kolla. Vad som helst. Det var det jag köpte. Så
Hoppas ni nöjda med videon, kommentera gärna tips på videos. Och min giveaway vinner kommer upp när som helst. Alltså, jag ska bara lotta för det är så himla tårt. Men ni kikar hela tiden frågar. Men jag lovar att komma när som helst, jag lovar. Så antagligen nästa video, så stay tuned. Och så ses vi i nästa video. Puss, puss. Oj. Hejdå. Jag måste inte att min mun fail.